bra film. Vi ska kolla lite på ett par scener ur eran film. Vad är den heter? Werewolf Cult Chronicles, Vietnam 1969. Vill ni berätta lite om filmen? Vad handlar om? Det handlar om några soldater som är på ett hemligt uppdrag i Vietnam. Och de ska döda en person, men det visar sig att den här personen är en varulv. Okej, ska vi kolla? Säg det igen. Ja, visst. Werewolf Cult Chronicles, Vietnam 1969. Här kommer det. Excuse me, sir. Yeah, Turner. Does the target have a name? Her name is Hip Thay Lee. 2 years ago, I was on a deep undercover classified mission. Undercover, all right. I was green back then, straight from the world. I didn't know what to expect, but being green didn't make me stupid. Any kind of involvement with the CIA meant a one-way ticket as far as I was concerned. But I was a soldier, and soldiers follow orders. Did you find anything? Nothing. Are you sure? I mean, did you check the south side? Yeah. I could swear I heard Mandalay. There must be Chinese troops nearby. Well, you were wrong, Thiele. It's not the first time, anyway. Shut up! You Malikas never know when you're shooting. Okay, stop it! You go check if you think they're coming. No, I say we stay and guard the door. If we should have a chance against them, we stay here. Now that we are here, I would like to know what you know about the cults. Let's move out. Where's the bird? Vem har gjort vad? Ja, jag har regisserat. Alex har varit skådis. Jag har inte gjort 3D-animationer. En kille som heter Johan Wahlfridsson som gjort alla 3D-effekter som ni såg där. Helikoptern som störtade. Men hur kom du på idén till den här filmen?
Det var väl inte min idé från början, utan det var ju manusförfattare som jag känner som föreslog lite olika idéer med varulvar. Som föreslog liksom, som jag berättade förut om den här varulvskulten och olika historier liksom. Så skrev han typ andra världskriget och så stod Vietnam med det. Och Vietnam lät ju säkert omöjligt. Så jag tänkte, det måste jag se om det går liksom, att lösa. Hur kände du när du fick höra om läsa manus? Tyckte du det verkar bra? Jag tyckte det var skitroligt att vara med och köra. Och sen slåss mot en varulvar, det var så roligt. Men det är ju med i varulven. Mm, ligger där. Får man kolla? Mm. Men du, Alex, hur var det att spela mot det här liksom? Ja, det var en del filmen som tar Private Maddox upp en del av helikopterna som startar. Ja. Och stänger på varulven för fullt med staven då typ. Och det är skitsvårt att dänga till någonting som inte finns och snurra och hålla på. Precis, och då kommer den här bra användning att slå på. Eller? Hur gjorde ni då? Hur löste ni det? Fick du regi då? Eller hur? Dels så fick jag liksom bara freaka loss liksom med staven och typ slå i luften och precis som det stannar liksom på någonting så staven slutar tillbaka. Ja. Så att, hur då typ? Kan du inte visa? men det var riktigt roligt. Men, och du gav regi då? Du satt bakom kameran och kollade att det skulle funka. Precis. Med. Ja. Och så helikopterscenen då, gick det till? Hur spelade ni den? Ja, det fanns ju ingenting där. Nej, så att man skulle så, du får springa, det kommer en helikopter och kraschar, så fick man förklara liksom som det är. Ted, vad tyckte du om filmen? Eller det var en schysst känsla. Bra kamera, var ett skön, naiv dialog. det var roligt att se. Det är precis så det ska gå till i början. Liksom. Man gillar ju också de här formlatexmasker och så här. Men det är inte svårt att blanda animerat och verkligt? Men det var aldrig animerat samtidigt, va? Utan det är antingen närbild eller så är det hela som är helt animerad. Okay. Så det är närbilder, känningsbilder och sen kombinationer med de här lösa delarna som finns då. Men hur planerar man att filma någonting som inte finns på riktigt? Hur planerar man det? Hur gjorde ni? Ja, jag satt mig ner och gjorde ett bildmanus. Liksom. Försökte, man får ju försöka tänka effektivt både inspelningsmässigt och beroende på vilka typer av klipp man har i filmen. Liksom. Så det. Vi använder ju bara till exempel den digitala varulven i vidbilder liksom. För den ser ju inte så realistiskt ut om man går för nära. Så får man ju försöka använda sig av de här delarna när det är tajta bilder för att få se någon form av realistisk textur. Va? Sen, just det. De här benen, hade några ben som hängde också. Det är riktiga ben som ni har byggt också, eller? Precis. Men jag gillar ju den här amerikanska rösten skarpt. Ja. Visste du till exempel, Alex, att den skulle... Ja, först pratade jag ju engelska riktigt, så jag hade en brittisk accent, så att det var väldigt roligt för att det blev väldigt annorlunda. Sen var, vad heter det, voiceover, det var, blev en förhöjde hela filmen för att det var ju olika klass på allas engelska, så det var så här. Men varför gjorde ni så? Varför det heter inte dubba eller efter? Ja, det var ju för att jag hade svenska skådespelare från början. Ja. Jag var ju medveten själv att jag skulle göra någonting sånt. Jag vågar väl inte säga det riktigt till skådisarna, men... Alltså, du visste inte det, att den skulle... Nej, vi körde ju på engelska redan. Så. Precis. Hur kändes det när det blev så då? Jag tyckte det var, jag förhöjde filmen för att det var... Det fick en helt annan klang på det. Men hur länge har ni jobbat med den här filmen? Jag har på 3 år tog det innan den blev klar. Då. Och jag vill vara med på sensommaren när vi spelat in det. Så. Precis.